Det är vår fasta övertygelse att vi bör sända en tanke till våra hemlösa medborgare så här i det kalla vintervädret. Där har du fullständigt fel. Det är en vanföreställning. Under de kalla vintermånaderna så bör man tänka på oss villaägare. Vi har ett helvete när det är kallt. Det är... Nej, jag tycker att under dessa kalla vintermånader så bör alla som har lite känsla i kroppen åka ut till något villaområde, gärna i Danderyd där jag bor, och stoppa ner lite slantar i brevlådorna. Då kommer det till folk som vet hur man handskas med pengar i alla fall.